Hej och välkommen till Vimic Academy. Jag tänkte visa ett exempel på lite tryckjustering i ett lågmassaggregat. Mycket av det här det finns väl dokumenterat i maskinpärmen som följer med. Om man här ser till exempel, då finns det lite kriterier som man vill, till exempel att det ska vara minst på 40 graders hydraultemperatur. Har lite varningar du kan tänka igenom. Lite hur det går tillväga, demontera skydd fram till för att komma åt till mätpunkter, manometer för att mäta. Det här går att läsa igenom. Andra sidan av de olika blocken även märkt ut justerpunkter och mätpunkter för de olika trycken. Så finns det lite särskilda instruktioner för hur vi ska göra till exempel nu. Men vi gör bara för att ta ett exempel. Vi kollar trycken på matarljusarmarna. Nu har vi maskin, är på 40 grader. Så vi har rätt temperatur. Då ser vi matarljusarmar PR43. Vi börjar med att ta bort kåpan. Då har vi till exempel, vi ska följa matarljusarmar PR43. Lokalisera PR43, mätuttaget. Sitter då på den här sektionen. Här har du märkt till och med PR43. Tar vi bort den hatten. Du ser till att du har maskin som står stabilt och bra så inte aggregatet kan vika kull under tiden du gör sånt här arbete. Trycklöst system står även i instruktion. Ingen funktion på när du skruvar av och på manometer. Gör så där tvärt. Och tittar vi och ser. Då ska du ha ett nominellt värde. 115 bar plus minus 5. Inställa matarljusarmstryck. Ska ställa så lågt som möjligt utan matarljus skriver matning. Nominell inställning är rekommenderad inställning för stålhjul. Då ska vi göra på det viset att det här måste man vara två för. En som står utanför väggrat och håller klockan och en som måste aktivera funktion. Så ifall du håller i den här och som du backar bak en liten bit. Trycket vi då ska ha när vi kör ihop banden ska vara 120 bar. 115 plus minus 5, max 120. Kan testa ett par gånger för att se så att det håller samma värde. Med att inte jag såg mätaren, men så trycket var 112. Och i och med att det var 115 plus minus 5 så ligger vi inom spannet. Då är det trycklöst. Kan vi skruva bort manometern. Har jag aggregat öppet, då har du inget tryck som ligger på. Då har du ingen funktion som ligger. Stäng du aggregatet så håller han ständigt ett tryck för att hålla ihop det. Är det öppet så här, då är det ingen funktion som ligger på. Då ska det vara trycklöst. I princip trycklöst. Skulle vi nu förresten, tänkte jag som så, skulle vi att vi ska måste göra en justering. Det här är Logmax instruktionsbok, men det finns en kopia av den här i Vimics maskinpärm. Skulle vi då måste justera det trycket, om det ska vara för lågt eller för högt, då har du ventil R3.
Den där sitter även här bak. Då får man lyckas lokalisera. Tänka vinkeln. Det är på det här blocket. R3. Han är märkt här också. Så är det den justeringen som hör till matarhjulen, matararmarna. Jag hade fel. Jag såg bara S. Ja, men då var det ingen märkning på det där. Men man får ta hjälp av pärmen för att hitta vilken det är. Det är ju R3. Sitter där och man får jämföra mot det där blocket. Då är det ju, för att öka trycket, du får lossa kontramuttern. För att öka trycket drar du innan, för att släppa trycket då backar han. En annan grej att tänka på, det här är inte för tryckjustering utan de här aggregaten har även någonting som kallas aktiv friktionskontroll. Som egentligen fungerar på det viset att du har en givare här, den här kniven är ledad. Som följer stammen, han givare här bak. Så han ska ständigt känna efter, så han ska lägga emot då jobbar aggregaten öppna och stäng för att få så bra kontroll över stammen som möjligt. För att det ska fungera så förutsätter det att den här är slipad rätt. Och då finns det en mall som ska följa med. Så kan du utnyttja för att få rätt vinkel på knivarna.